Kammaren debatterar då svaret från statsrådet Märta Stenevi på interpellation nummer 628 av Tobias Andersson, Sverigedemokraterna, om positiv särbehandling av utlandsfödda kvinnor. Och ordet går först till statsrådet. Varsågod. Tack så mycket, herr ålderspresident. Tobias Andersson har frågat mig om det är min uppfattning att vita inrikesfödda kvinnor kommer att behöva flytta på sig för att utlandsfödda kvinnor ska få makt och om jag avser att vidta några åtgärder för att möjliggöra detsamma. Interpellanten har vidare frågat mig om det finns en risk för att identitetspolitik leder till splittring och om jag avser att vidta några åtgärder för att förhindra detsamma. Herr ålderspresident, det jämställdhetspolitiska målet är att kvinnor och män ska ha samma makt att forma samhället och sina egna liv. Det är då självklart alla kvinnor som åsyftas. Kvinnors deltagande på arbetsmarknaden är dock lägre än mäns och arbetsmarknaden är starkt könsuppdelad. Regeringen har tillsatt en kommission för jämställda livsinkomster som bland annat har i uppdrag att lämna förslag på åtgärder som bidrar till bland annat en jämställd fördelning av de offentliga stödåtgärder till kvinnor och män samt jämställda arbetsplatser. Samtidigt är arbetet med att förebygga och motverka rasism och polarisering i samhället viktigt. Det skapar förutsättningar för ett solidariskt och sammanhållet Sverige. Rasism i olika former finns som en del av samhällets strukturer, vilket får till följd att människor får olika tillgång till rättigheter och möjligheter, makt och inflytande. På samma sätt som det finns strukturella skillnader mellan könen är även rasismen strukturell. Dessa skillnader kan samspela och förstärka varandra. Sverige ska vara ett land där alla människor ska kunna leva i frihet utan att utsättas för rasism och diskriminering. Rasism och diskriminering ska bekämpas med samhällets fulla kraft och inom alla samhällsområden. Regeringens nationella plan mot rasism, liknande former av fientlighet och hatbrott samt diskrimineringslagen utgör centrala verktyg i detta arbete. Tack, herr ålderspresident. Tack. Ordet går då till Tobias Andersson. Varsågod. Herr ålderspresident. I Aftonbladets podcast Den ideologiska frågan intervjuades nyligen Märta Stenevi utifrån sin förhållandevis nya post som språkrör för Miljöpartiet. I efterdyningarna av intervjun har primärt en kommentar från Märta Stenevi fått vingar och spridits och kritiserats kraftigt. I ett resonemang kring varför många fler kvinnor än män röstar på Miljöpartiet kommer Märta Stenevi in på makt och, som hon ser det, behovet av att makten ska delas lika. Märta Stenevi beskriver att det dock inte endast är män som måste avstå från makt och positioner i förmån för andra, utan att även vissa kvinnor behöver avstå ifrån makt i strävan efter ett jämlikt mångkulturellt samhälle. I det sammanhanget kommer det kritiserade uttalandet. Ska utlandsfödda kvinnor få makt kommer vita, inrikesfödda kvinnor att behöva flytta på sig, slutcitat. Märta Stenevi tycks utifrån denna kommentar se makt som ett nollsummespel där några måste flytta på sig för att andra ska kunna komma och ta den makt som idag innehas av någon annan. Jag menar däremot att den enes självförverkligande och framgångar inte begränsas av att någon annan redan nått självförverkligande och framgång. Detta gäller åtminstone i en demokrati präglad av marknadsekonomi. Här i Sverige innehar vi alla gott om möjligheter och skulle vi nå framgång sker inte detta på bekostnad av någon annan då varken makt eller ekonomi är statiskt. I Sverige erbjuds man utbildning bekostat av andra genom skattesedeln. Önskar man därefter läsa vidare finns fördelaktiga lånemöjligheter och de med tillräckligt driv och intellekt har möjlighet att avancera inom akademin. I Sverige erbjuds man chansen att ta risken, chansa, starta ett eget företag utifrån den idé man tror på. Har man en bra affärsidé, jobbar hårt och satsar helhjärtat på sitt entreprenörskap finns det inga hinder för hur långt man kan komma eller hur rik man kan bli. I Sverige erbjuds man också chansen att göra karriär inom någon annans bolag eller inom det offentliga. Och för den kompetente finns det inte heller här några hinder. Kompetenta och drivna medarbetare suktar varenda arbetsgivare efter.
I Sverige erbjuds man även möjligheten att delta i demokratin, engagera sig politiskt och om man genom sina färdigheter lyckas vinna såväl partiet som väljarnas stöd kan man företräda folket i de parlamentariska församlingarna. Allt detta, alla dessa möjligheter att genom akademin, näringslivet och politiken nå framgång och erhålla makt är möjligt för samtliga. Det vore olagligt att inom dessa instanser diskriminera någon, hålla någon tillbaka eller att förhindra denne från att nå sin fulla potential bara på grund av individens kön, hudfärg, etnicitet eller sexuella läggning. Den enes framgång ger inte heller per automatik genom någon naturlag att det sker på någon annans bekostnad. Tvärtom spiller den enes välstånd över på den andra. Och som politiker måste vi skapa förutsättningar för att alla ska kunna utvecklas och lyckas. Tyvärr tycks Märta Stenevi tro att makt och resurser är någonting konstant. Så är det förvisso, ofta i kommunistiska stater, inte minst där planekonomi tillämpas. Men så är inte fallet här. Varför tror Märta Stenevi ändå detta? Tack. Tack. Ordet går nu till Mikael Strandman, Sverigedemokraterna, som ansluter sig till debatten. Varsågod. Tack så mycket för ordet, herr ålderspresident. Och tack ministern för dina svar hittills. Jag var väldigt förvånad när jag hörde det här uttalandet, och jag var också förvånad att du inte fick några kritiska frågor av den här journalisten från Aftonbladet. För att ditt uttalande kan ju bara tolkas egentligen på två sätt. Då. Antingen att ministern då krattar manegen för ett eventuellt att vi ska införa kvotering i Sverige. Eller så är det ur en mer moralisk ståndpunkt som ministern uttalar här, att det här är någonting som borde göras. Och från de rödgröna så får vi ofta höra att är det någonting... Alltså att svenskarna har inte riktigt någon egen kultur och det finns ingenting som är riktigt svenskt. Så här. Men jag hävdar motsatt. Alltså är det någonting som verkligen utmärker vår kultur så är det att vi är väldigt känsliga för hyckleri. Särskilt offentligt hyckleri när någon blir stående med brallorna neddragna i princip. Och då undrar jag lite så här. Jag gick in på Miljöpartiets riksdagsgrupp och tittade. Det finns... inte en enda med ett annat pigment i ansiktet. Det finns en, men den kom in genom eget personval. Inte genom den ordinarie lista som Miljöpartiet hade gjort. Utan den personen stod på en icke-valbar plats och bedrev en personvalskampanj för att komma in. Då tänkte jag så här, men de kanske är en slump. Jag tittar på språkrören. Och då har jag tittat ända sedan partiet bildades. Och jag har inte hittat något av språkrören som har ett annat... pigment i ansiktet. Och det var en med en utländsk bakgrund som fick avgå för några år sedan för den hade en middag med ett fascistparti, men annars har jag inte sett någonting. Så gick jag in på Miljöpartiets tjänstemän i regeringskansliet och det var samma sak där. Det var rena Emil i Lönneberga. Och så tänkte jag, ja men det måste ju finnas någon i regionerna i alla fall. Så jag gick in i Region Uppland, Region Stockholm, Region Västmanland, sen orkade. Och jag hittade ingenting. Och då förstår inte jag riktigt så här. Om det här är en moralisk ståndpunkt ni har och så. Ska det här gälla alla andra utom er själva? För att det finns inget annat parti som är så etniskt rent svenskt som ert. Och jag skulle vilja veta, ministern, uppriktigt att du ser med ögonen och förklarar. Hur kan det här komma sig? Tack. Tack. Ordet går till statsrådet. Varsågod. Tack, herr ålderspresident. Jag ska börja med att säga att det övergripande målet för jämställdhetspolitiken det är att kvinnor och män ska ha samma makt att forma samhället och sitt eget liv. Och det gäller självklart alla kvinnor och alla män. Problemet är att så är det inte idag. Jag ska ta ett mycket konkret exempel. En rapport från Länsstyrelsen i Stockholm visar att afrosvenskar behöver ha en forskarutbildning för att komma upp i samma disponibla inkomst som en person i den övriga befolkningen som har gått en treårig eftergymnasial utbildning. Att afrosvenskar har runt 35% lägre lön än övriga befolkningen med motsvarande utbildningsnivå. Eller att det är 5 gånger så vanligt att personer ur den övriga befolkningen uppnår chefspositioner än att afrosvenskar med samma utbildning gör det. De här skillnaderna förekommer för afrosvenskar oavsett om de är födda i Sverige eller inte.
Jag skulle vilja fråga båda de sverigedemokratiska ledamöterna, herr ålderspresident, ifall de, precis som jag, ser att det i Sverige idag förekommer en strukturell rasism som begränsar vissa svenskars livsmöjligheter och hindrar dem från att ta del av sina rättigheter. Jag tror att, precis som jag, så är ledamöterna mycket väl medvetna om att det idag sker en omfattande diskriminering och inskränkning av människors rättigheter i Sverige idag. Och inte minst drabbas utlandsfödda kvinnor av detta. Och det jag sa i den här podden och det jag menar med det här citatet som mycket riktigt har fått vingar är egentligen väldigt enkelt. Vi behöver ge plats åt fler att använda sina demokratiska rättigheter, att göra sin röst hörd. Det som händer idag är att personer med utländsk bakgrund, med en annan etnicitet, med en annan hudfärg, inte har samma möjligheter som inrikesfödda vita personer att utöva sina demokratiska rättigheter. De hatstormar som möter mina kollegor ute i landet, både lokalt, regionalt och nationellt, när de har ställt upp som politiker i Sverige, liknar ingenting som jag någonsin behöver bemöta. Det är inte på lika villkor. Och det mitt uttalande syftar till, det handlar om just detta. Om vi vill att alla ska kunna använda den allmänna lika rösträtt som vi har i Sverige, om man ska kunna kandidera till den här kammarens 349 platser på lika villkor, då måste vi göra upp med den rasism, med den diskriminering som ledamoten mycket riktigt påpekade är olaglig, men som inte desto mindre präglar vardagen för så många svenskar idag. Och det handlade mitt poddinlägg om. Tack, herr ålderspresident. Tack. Ordet går till Tobias Andersson. Varsågod. Herr ålderspresident, tack så mycket för svaret från Märta Stenevi. Varken jag eller Mikael Strandman har förnekat att det existerar rasism i det svenska samhället. Samtidigt kan vi konstatera att Sverige utgör ett av de absolut minst rasistiska länderna i hela världen. Det ser vi positivt på. Däremot är det problematiskt att vi har fått in etniska konflikter från andra regioner in i det svenska samhället. Det spär ju snarare på att öka rasismen i Sverige. Men det är också tydligt, Märta Stenevi redogör för, att man har mindre möjligheter om man är utländsk i Sverige. Och så är det ju inte minst då för utrikesfödda i Miljöpartiet utifrån den belysning som Mikael Strandman genomförde alldeles nyss. Men återigen, det här är ju ett uttryck för identitetspolitik. Och utöver mina reaktioner på Märta Stenevis syn på makt i allmänhet så blev jag också upprörd över uttalandet i poddet givet den identitetspolitiska syn som Märta Stenevi ger uttryck för. För uttalandet tyder på att Märta Stenevi är en anhängare av identitetspolitik, givet att hon tydligt särskiljer på utlandsfödda kvinnor och vita inrikesfödda kvinnor. Identitetspolitikens uppfattning om att vi alla tillhör olika sociokulturella grupper, i detta fall kopplat till hudfärg, vilka vi förväntas företräda och främja utan hänsyn till andra grupptillhörigheter eller vår egna fria vilja, är direkt skadligt för samhällsbygget. Att Sveriges jämställdhetsminister grupperar människor utifrån hudfärg för att sedan ställa grupp mot grupp är anmärkningsvärt. Därför ställde jag i min interpellation frågan ifall statsrådet och regeringen ser en risk för att identitetspolitik leder till splittring och ifall regeringen avser att vidta några åtgärder för att förhindra detsamma. I sitt svar skrev Märta Stenevi: "Samtidigt är arbetet för att förebygga och motverka rasism och polarisering i samhället viktigt. Det skapar förutsättningar för ett solidariskt och sammanhållet Sverige." Slutcitat. Här är vi naturligtvis eniga. Rasism ska bekämpas. Förvisso inte genom åsiktslagstiftning, men visst ska samhällets samlade kraft stå upp emot rasism. Herr ålderspresident, det är just därför som Märta Stenevis uttalande är så problematiskt, av flera skäl. För det första utgör uttalandet en del av den så kallade låga förväntningarnas rasism. Med andra ord en föreställning om att någon, i detta fallet utrikesfödda kvinnor, inte är kapabla att på egna ben ta sig an livet och lyckas utan att de, just för att de är utrikesfödda, endast kan lyckas om de får allmosor, genvägar och förfördelning av andra. En ytterst sorglig och nedsättande syn på dem det berör. För det andra innebär kvotering, denna särbehandling, positiv sådan, av någon eller en grupp
alltid att någon annan drabbas av negativ särbehandling, i detta fallet vita inrikesfödda kvinnor. För det tredje riskerar det naturligtvis att snarare spä på rasism och polarisering om man från politikens håll vidtar åtgärder för att gruppen vita inrikesfödda kvinnor ska flytta på sig för att ersättas av gruppen utrikesfödda kvinnor. Men, herr ålderspresident, om Märta Stenevi trots detta står fast vid sitt uttalande så kvarstår frågan om varför hon inte själv går i bräschen, tar på sig ledartröjan och visar vägen. Och Märta Stenevi menar allvar med att vita, inrikesfödda kvinnor behöver ge plats åt utrikesfödda kvinnor för att fördela ut makten i samhället. När kan vi räkna med att hon avgår för att upplåta sin makt åt en utrikesfödd kvinna istället? Tack. Tack. Då går ordet till Mikael Strandman för en slutanförande. Varsågod. Tack för ordet, herr ålderspresident, och tack ministern för dina svar. Jag vill återigen fråga en sak. Och ministern nämnde här då att de utsätts för så mycket hat och så, att det är därför de inte vill ställa upp och vi får in dem. Det lät så. Men är det verkligen så? Och Miljöpartiet är ju ändå ett riksdagsparti. Ni har ju uppenbarligen ganska många tusentals väljare och sympatisörer och så. Hur kommer det sig att ni inte bland några av dessa har hittat någon med ett annat pigment i ansiktet som ni vill anställa eller ha med era fullmäktigegrupper? Jag förstår inte det. Jag kommer från transportbranschen innan här. Och mina chefer jag hade både på förra och förra arbetsplatsen kom från utomeuropeiska länder och så. Och jag har även jobbat på en hel del andra företag och jag har aldrig sett någon så etniskt homogent i en grupp som Miljöpartiet. Och ni har en hel del att förklara för svenska folket och era väljare när ni kommer med de här sitter på de här höga moraliska hästarna och förklarar vad alla andra ska göra. Är det här någonting som bara ska gälla andra och inte själva? Ministern har fortfarande inte lämnat en förklaring till hur det ser ut så här. Nu tycker inte jag att man ska gå till det. Jag tycker att man ska välja den person som är mest lämpad för jobbet ska ha det. Det är det mest rättvisa och det är någonting som alla kan acceptera, tror jag. Och så har vi det inom idrottsvärlden och så tycker jag det även ska vara inom näringslivet och offentliga sektorn och så. Men återigen, jag blev väldigt, väldigt förvånad när jag gick in och tittade på er sammansättning. Jag tycker faktiskt att ni borde skämmas. Tack. Tack. Ordet går till statsrådet. Varsågod. Tack, herr ålderspresident. Då ska vi börja med att klargöra en sak som jag i och för sig tror egentligen är ganska tydligt om man lyssnar på den här podden. Och det är att jag inte föreslår någon form av kvotering och så gör inte heller regeringen. Och varken jag eller regeringen har heller för avsikt att diskriminera någon. Regeringen kommer fortsätta styra mot de jämställdhetspolitiska målen så att alla kvinnor och alla män ska ha samma makt att forma samhället och sitt eget liv. Och styra bort från diskriminering och rasism för att fler ska kunna verka på lika villkor. För herr ålderspresident, ja, det är olika. Ja, det är brutala hatstormar som möter de politiker som ställer upp i allmänna val som verkar lokalt och regionalt. De möts av att bli jämförda med avföring. De möts av antisemitiska uttryck. De möts av misogyna uttryck. De möts av ständiga hat, ständiga hot. Kvinnor möts av sexualiserat hat och hot. Jag är väldigt glad och tacksam att höra att ledamöterna, åtminstone de här två ledamöterna från Sverigedemokraterna, verkar dela min absoluta uppfattning att den strukturella rasismen i Sverige både håller kvinnor tillbaka och dessutom utgör ett stort hot mot vår demokrati. Jag ser fram emot att framöver också kunna debattera med de sverigedemokratiska ledamöterna hur vi ska komma till bukt med den strukturella rasismen. Hur vi ska komma till bukt med det hat, det hot som följer i svansen av vissa mer nationalistiska ideologier. För 100 år sedan så hade kvinnor inte fått rösta för första gången. För 100 år sedan så hade den här
kammaren enbart varit avsedd för män. Så är det inte idag. Och jag hoppas innerligt att vi mycket snart ska få möjlighet att välkomna ett annat miljöpartistiskt statsråd än mig själv med en annan hudfärg. Vi är inte där idag, men jag hoppas att vi ska komma till bukt med den rasism som sker i samhället, med det hat, med det hot som möter kvinnliga politiker, inte minst muslimska kvinnliga politiker. Muslimska kvinnliga politiker som dessutom väljer att bära slöja möts av ett tryck som har ett enda syfte, att tysta dem. Att få dem att backa tillbaka. Att få dem att inte använda sina demokratiska rättigheter. Att få dem att inte ta sin plats i samhället. Och det gläder mig om det är så att jag åtminstone med två av den sverigedemokratiska riksdagsgruppens ledamöter nu är överens om att vi behöver göra allt i vår makt för att bryta med den strukturella rasismen som håller kvinnor borta ifrån den plats i samhället de har rätt till. Tack, herr ålderspresident. Tack för det. Då går ordet till Tobias Andersson för ett slutanförande. Varsågod. Tack, herr ålderspresident, och tack åter för svaret. Och jag konstaterade att rasism återfinns, och så även mot svenskar för den delen. Däremot, huruvida rasism är något strukturellt eller inte, det kanske kan kvarvara till en kommande debatt istället. Men jag skulle också vilja beskriva att det är inte som så att personer med utländsk bakgrund i andra partier är ensamma om att få utstå hat. Våra företrädare, våra medlemmar med utomeuropeisk bakgrund, de om några har fått uppleva det från vänsterhåll för att de inte passar in i den identitetspolitiska mallen, för att de anses bryta mot sin grupptillhörighet när de engagerar sig i Sverigedemokraterna. De om några har haft det tufft i linje med vad Märta Stenevi redogör för. Men jag lyfte i mitt förra anförande det något märkliga och underliga i att Märta Stenevi som en anhängare av identitetspolitik vill att vita, inrikesfödda kvinnor ger plats åt utrikesfödda kvinnor, samtidigt som hon själv, givet både ämbetet och språkrörsposten, innehar mer makt än i princip någon annan kvinna i Sverige. Om jag hade trott på identitetspolitik hade jag frågat mig ifall det var rasistiska strukturer i Miljöpartiet som orsakade att det inte återfanns någon utrikesfödd kvinna bland de 8 vita kandidaterna till språkrör i Miljöpartiet. Eller på alla de poster som Mikael Strandman redogjorde för tidigare. Jag vet inte vad diverse miljöpartister identifierar sig som. Men det kan ändå konstateras att Sverigedemokraterna har avsevärt större mångfald bland såväl företrädare som väljare. Frågan som kvarstår blir då ifall Miljöpartiet är en del av de rasistiska strukturer och problem som Märta Stenevi pekat på tidigare i denna debatt. Tack. Tack för det. Ordet går till statsrådet för slutanförande. Varsågod. Tack, herr ålderspresident. Och jag vill börja med att säga att när jag vill motverka det hat och hot som drabbar politiker och framförallt politiker med utländsk bakgrund, så omfattar det i allra högsta grad även sverigedemokratiska politiker. Ingen politiker i det här landet ska behöva utstå detta. Men det är också ett faktum att är man utrikesfödd så har man ett helt annat tryck emot sig. Är man dessutom kvinna, är man dessutom muslim och har man dessutom valt att bära slöja, så är det ett oerhört tryck, och det är inte på lika villkor. Och det jag har försökt säga i den här podden och det jag har försökt säga idag i den här debatten, det är att vi med all kraft behöver motverka den strukturella rasismen så att fler ska kunna ta plats. Och det gäller i alla delar av samhället. För 100 år sedan så infördes allmän och lika rösträtt i Sverige. Och idag så behöver vi lägga vår politiska kraft, min politiska kraft, för att garantera att alla människor i alla grupper i samhället har möjlighet att utöva sina demokratiska rättigheter fullt ut. Tack, herr ålderspresident. Tack. Då är debatten med anledning av interpellation.